Vi har Drop Shots Essence. Det här är ett rack för motionärspelaren som ändå kan kontrollera bollen och sätta fart på egen hand. Så det är för dig som söker ett rack med lite mer go i. Det är en 24K yta. Styv, hård, hård, ett hårt racket. Den har det här dubbelgreppet så du kan ha dubbelfattat grepp. Långt grepp alltså. 3D-yta för bra bett i bollen. Det är ett rack som väger ganska standard 360-375. Balansen är låg, så det är ganska lätt att kontrollera racket. Lite mer defensivt av den anledningen, men det är till för dig som letar efter ett där du själv kan sätta på lite mer fart.